ett sådär skatespår lyser fram här. Ja, men det är jättesvårt. Det blir bara suddigt. Jag måste göra en path och lägga ut. Eller en mesh. Man har här. Jag vet inte vad det systemet var iväg. Nej, som platta till. Nej, jag får det. Lägger ifrån sig slavarna. Så. Helt goda två skott och sätta tre. Ja. Det var inte ens ett tag. Nej, men sen började jag sikta om. Helt enkelt.